Hej! Jag tänkte förklara till er hur man ser på en diktatur jämfört med en demokrati. Vad diktaturen har för kännetecken och hur en diktatur kan se ut idag. För det första, en diktatur till skillnad mot vad heter den, en vad heter den, demokrati handlar väldigt mycket om kontroll. Kontroll för en eh, diktatur är väldigt, väldigt viktigt. Det handlar helt enkelt om att man kan kontrollera på något sätt eh, medborgarna i liksom, det här samhället. Som man ser här exempelvis de här eh, tre styckna eh, skeletten så handlar det väldigt mycket om att man, att man försöker på något sätt censurera eh, liksom, medborgarna på något sätt. Och det kan ske via exempelvis att man eh, liksom har en propagandamaskin. Det vill säga, eh, någonting som talar om för medborgarna vad som är enligt, enligt staten sant fast det är falskt. Exempelvis då att, eh, vad heter han, staten har kontroll över media. Och media då eh, säger saker som inte stämmer överens. Ett annat sätt kan det vara att man då försöker censurera. Det vill säga att eh, censurera media eller människor genom att när de försöker eh, tala om vad som har hänt på riktigt så, eh, så censureras detta. Det kan vara exempelvis <hör> det har varit folkmord eller något liknande i, stat, eh, i det här landet. Eh, den högsta ledaren har dödat säger vi 5000 personer. Och eh, detta får man då inte reda på via de olika mediekanalerna eller via tidningar eller skrift på grund av att det är censur. Och hur man kontrollerar människorna är oftast via våld. Eh, en diktatur har oftast en, eh, har oftast några, några mekanismer för att kunna styra människor. Oftast genom exempelvis då att de har en polis eller militärmakt som gör att människor inte vågar prata, demonstrera och så vidare för att då slås de ned med våld. Oftast. Så helt enkelt så handlar det väldigt mycket om kontroll. Kontrollera medborgare. Det är drömmen för en diktatur helt enkelt. Och till skillnad mot, eh, vad heter den, eh, demokrati då, så har diktaturen några kännetecken som är viktig att eh, komma ihåg och eh, tänka på. För att hur man ser att en, eh, ett land blir eller är diktatorisk, så kan man titta på de här olika liksom, eh, Olika kännetecken ja. Det innebär dock inte att alla diktaturer har alla de här grejerna. Det innebär inte att de behöver ha det, men man brukar checka igenom dem om man säger så. En diktatur har oftast inga val. Eller om de är, om det är val, så är de inte fria utan de är manipulerade. Det brukar vara så att, ett val, att, att många sådana här diktaturer har ett val, men är man liksom 80-90% röstar på liksom den sittande regeringen. Eller den sittande presidenten, eller den sittande kejsaren eller vad det nu kan vara. Och med det här innebär då, är det ett sätt för diktaturen att säga till andra länder att Kolla, vi har visst val och de har röstat på oss. Så att vi har makten. Men detta är inte eh, korrekta val. Vi har inte, eller valen i detta har, vad heter han, har inte liksom, de, har, de kanske inte får välja mellan eh, flera, vad heter han, flera partier eller eh, ledare. De kanske inte, de kanske inte vågar, till eh, exempel på ett annat eh, parti eller annan på grund av att eh, det är inte hemliga val. Det vill säga att, att eh, på något sätt så kan diktaturen ta reda på vem som har röstat på vad och med det då bruka våld eller mot dem för att då tysta ner de här helt enkelt. Eh, så på det sättet så kan man säga eh, att de har ofria val. Ett exempel på detta är ju då om du söker på Wikipedia och går in på uh, om du går in på Nordkoreas, eh, Nordkoreas Wikipedia sida så ser du väldigt tydligt att hej, de har visst en, liksom en, eh, en, en regering, ett system och de har val och man väljer och så vidare. Men det är alltid samma som vinner liksom. Så, på det sättet. Så då säger de att de har en demokrati fast de inte har det helt enkelt. Makten samlas. Eh, det kan alltså centralisera. Centralisera att man, när, när liksom all makt hamna hos några få personer. Liksom. Exempelvis kan det vara militär, religiösa grupper eller samhällsgrupper eller vad som helst. Och att de har makten. Inte att det sprider sig. Liksom. Ju mer decentraliserad, det vill säga att makten är på olika områden i landet, desto lättare är det att det är en demokrati. För att exempelvis om, vi säger att det här är tidningarna då. Tidningarna de kan ju då fritt skriva då exempelvis om hur staten förhåller sig och så vidare. Och om de är ifrån makten kan man säga, då är de inte beroende av exempelvis då den sittande makten. Då kan de lättare kritisera vad som händer i samhället. Det kan man inte om all makt är centraliserad, samlas liksom, hos en grupp av individer. Liksom. Så det är väldigt bra att det kan vara lite mer decentraliserat helt enkelt. Mänskliga rättigheterna kränks oftast i en diktatur. Det vill säga helt enkelt att, man, alltså att våld, tortyr och mord via staten sker ju liksom dagligen då, eller väldigt ofta. Och då kränker man då helt enkelt de mänskliga rättigheterna som då är skrivna i då FNs regler och stadgar. Och eh, i en demokrati, då, till skillnad mot en diktatur, då, så håller man på de mänskliga rättigheterna. Det vill säga att man inte torterar, man inte utför onödigt våld eller mord på medborgare. Men för att komplicera detta så kan man ju då diskutera exempelvis då, om man säger så, eh, USAs, eh, USAs eh, tortyr mot eh, fångar i Gotanamo, liksom exempelvis. Eh, då liksom USA räknas som en demokrati. Och där de då eh, har tydligt eh, använt tortyr exempelvis. då. Det är ju också då exempelvis om vi går över till eh, det här propaganda och censur då. Som vi märker det kanske finns väldigt mycket i ibland Kina, ibland Turkiet, ibland i Ryssland då. Som också är till viss del demokratier, förutom Kina då. Eh, där märker vi ju mer och mer att, eh, att det sker en slags tydlig propaganda. Väst versus Ryssland exempelvis eller, eller liksom Turkiets eh, stat liksom berättar sin sida av eh, händelser som andra rapporterar som eh, helt tvärtom. För propaganda är alltså vinklad reklam eller vinklad information som medborgarna får ta till av sig. Det kan vara exempelvis att vi, vi som medborgare då får reda på att jo men det, här, det som hände här så var det mycket mer positivt än vad det var. Jo visst det var en liten demonstration men den här lilla demonstrationen den skeddes på fredlig vis och det var lugnt liksom. Kan du stå fast istället så var en demonst demonstration betydligt mycket större och det var flera dödsfall exempelvis. Det är vinklad reklam, eller vinklad information. Propaganda. Och censur är när media inte får skriva vad de vill och, kontrolleras och det kontrolleras av staten. Så man, man, eh, man censurerar ord liksom. Texter. Eh, och mera. Och vi i Sverige idag, som har haft en demokrati ganska länge och vi har en tryckfrihetsförordning som en grundlag har existerat sedan 1700-talet. Vi, eh, vi som skriver, eller vi som eh, ja, skriver debattartiklar, texter eh, och, så och så vidare. Vi får inte och kan inte bli censurerad av staten på det sättet. Det eh, det vi märker... Det finns, man skulle kunna säga att det finns två sorters eh, diktaturer. Eller liksom, i alla fall huvudtyper som är viktigt att veta. Det ena är auktoritär och det andra är totalitär. Och Det som vi möter idag är mer av en auktoritär diktatur snarare än en totalitär diktatur. En auktoritär diktatur är liksom en eh, diktatur som, eh, som har en stark makt och eh, har kontroll över staten. Men så länge man som medborgare exempelvis inte kritiserar eller gör någonting som strider mot eh, eh, diktaturens sätt att se på saker och ting. Så lever man förhållandevis ganska så fritt. Man, man kan liksom gå iväg och semestra, man kan eh, liksom, ja, ah, man är liksom inte instängd. Man kan, göra vad, man kan göra nästan vad som helst så länge det är inom de här lagarna, den här mallen då. Om vi tar exempelvis då Iran då som ett exempel. Eh, om, om du inte liksom Utöv, om du är homosexuell då, säger vi då, och inte utövar den homosexualiteten eller liksom på något sätt och försöker hålla sig till det, här, det manliga och det kvinnliga exempelvis. Och inte kritiserar imamer eller kritiserar statens förhållning till eh, sin religion eller liksom det här med slöjan. Att man, har, att man som kvinna då har slöja på sig när man går på gatorna. Ja, då händer det inte så himla mycket. Då, då sköter du dig och då är du liksom, vad heter den, totalt helt OK. Men däremot om du börjar kritisera de här sakerna, du börjar stå för de mänskliga rättigheter, du börjar eh, demonstrera, börjar tycka om olika saker. Då eh, vaknar liksom diktaturen till liv lite mot dig och du kommer börja få problem. Det kan vara exempelvis så att de börjar hota, de börjar, eh, ja framförallt hota, men kan sätta dig i fängelse av eh, okänd anledning och så vidare. För att eh, trycka ner dina tankar, dina idéer. För målet är att kontrollera dig, att du håller dig i mallen. Att du inte har åsikter eller idéer som strider mot vad helt enkelt eh, samhället vill ha. Den totalitära diktaturen däremot, det är den vi är väldigt vana vid och det är den vi är oftast är mest rädd för. Vi glömmer liksom lite av att det finns en auktoritär diktatur istället för en totalitär diktatur. För den totalitära diktaturen är just den här extremvarianten som vi känner igen exempelvis i Sovjetunionens Stalin och eh, vad heter den, eh, Hitlers liksom, Nazityskland. Där har vi totalitära diktaturer. Också den som vi har i Nordkorea. Det är en totalitär diktatur. Det är helt enkelt att stater har kontroll över hela samhället. Styr samhället med järnhand. Det är oftast väldigt svårt att ta dig därifrån. Eh, kontrolleras av många olika mekanismer. Tortyr, våld, dödsfall sker ständigt. Den diktaturen är ju, är ju, finns ju knappt längre. Det är Nordkorea framförallt och säkert någon till som jag inte kommer ihåg just nu. men Däremot auktoritär diktatur finns det betydligt mycket mer. Jag skulle säga att eh, Ryssland börjar tendensera till att gå mot en auktoritär diktatur. Även fast det är en demokrati fortfarande på grund utav, eh, och även eh, Turkiet också, på grund utav just de här. Vart makten är. De mänskliga rättigheterna kränks. Propagandan är sur och lagar följs inte upp. Det glömde jag också nämna det här med att, att makten är, korrup är korrupterad. Det vill säga att man kan muta, eh, ge lite pengar till polisen för att den ska titta åt andra hållet. Eller att det finns maffiaverksamhet. Liksom. Vissa blir rika av att utnyttja systemet och det finns ingen lag och ordning riktigt. Det är väldigt mycket kännetecken. En eh, diktatur. Så att eh, Det var typ det jag ville diskutera lite om. Att ni ska förstå hur man kontrollerar människor. Och eh, som jag nämnde här. Kontrollen handlar väldigt mycket om eh, hur man styr människor. Och idag så styr man mycket mer människor. Exempelvis i Kina som jag pratade om att de har ett system av att man får så här poäng över att man gör bra saker. Nu för tiden så blir man betydligt mer styrd av de här sakerna. Och vad mobiltelefonerna och datorerna eh, lämnar efter sig, de spåren, hemsiders eh, loggande av information, är information som kan användas av olika eh, liksom, auktoritära diktaturer eller diktaturer generellt. Som då och sen då kan kontrollera människor. Och det är det det, är liksom det hela handlar om. Thanks, man.